det var du. Det är ditt gamla jag. Jag minns den dagen, förra årets svarta fredag. Ja, du ville köpa ett högtalarsystem väldigt, väldigt billigt. Jag ville att mina Titan-vänner skulle njuta av ljudvågorna från alla vinklar. Men se. Snälla konsumenter, ni behöver inte bete er som vildar. Det finns massor av tv-apparater. Vindpirat! Nej, det är Aqualad. Ja, det är jag. Vänta, Star! Det var någonting annat. Alltså, den där nya restaurangen som öppnar ikväll. Du kanske har lust att gå dit? Jättegärna! Har du? Ja, visst! Men jag kan inte. Speedy har redan bett mig att gå med honom. Speedy? Hur är läget, Robin? Speedy! Speedy har alltid varit Robins huvudrival. Först som medhjälpare, sen som hjälte och nu för ömheten för en märklig men sympatisk rymdprinsessa. För tillfället visste Robin att han skulle kunna göra vad som helst för att hindra Speedy från att vinna Starfire. Trots att förståndet säger att han borde vara mer oroad över rösten han hör i sitt huvud. Han där! Du skojar va? Alltså hur står du ut när jag ser det där nyllet? Jag står ju här ju. För att inte nämna rösten. Jag har alltid tyckt att ni två delar många visuella och röstmässiga likheter. Fattar du inte, Star? Han är helt fel för dig! Är inte det syftet med dejter? Att ta reda på om man verkligen trivs ihop? Det är dags att utveckla era smaklökar. Titta bara! De är ännu snabbare än förut! Vad tror ni att de lagar? Tamales! Nej, jag vet inte. Det är annorlunda mot vad jag är van vid. För att kunna växa som människa måste man vara öppen för nya erfarenheter. Det är så gott!